Men sa han verkligen så? Ja, det kan jag säga att han inte hade sagt så. Men vem hade han gjort det av? Det var ju du som hade berättat det för henne. Alltså, kan du sitta still med huvudet? För jag minns inte riktigt, men det var så det kändes. Men då, hur sa du det? Alltså, är någon som har en gummisnodd? Nej. Men hur sa han det? Alltså, jag vet inte. Men efteråt sa Annika att hon hade menat i alla fall. Vem pratar vi om? Annika tycker jag alltid ställer mig. Vadå, jag tycker Annika är så schysst att vara med om hon är ensam med henne. Vilken Annika? Hon med tänderna eller? Du känner ingen Annika. Jo, hon med tänderna. Okej, okay. Vet ni vad Annika sa mer? Ja, att hon ska få tandställning. Ja, men det är fel Annika, jävla pucko. Vad sa hon då? Lova inte berätta för någon annan. Nej då, berätta. Okej, okay. Annika och Tobbe hade sex i lördags. Vilken Tobbe? Så jävla typiskt henne att göra det med alla. Vadå, skulle inte du ha sex med Tobbe om han ville det, det vill säga? Tack för den, vad menar du med det? Ja, men i alla fall så hade man på skitlänge, men det gick inte bra. Vadå inte gick? Är det något fel på henne eller? Alltså nu skiter jag i det här. Du sitter inte still. Det är ju snarare fel på honom. Hur länge höll hon på då? Han full eller? Alltså jag vet inte, eller bara ja. Men gud vad hemskt med henne. Vad hände sen? Gick han bara därifrån eller vad sa han? Gick det för henne då? Nej men alltså de hade gjort det på en fest. Du får inte kasta tuggummi på marken för du kommer fåglarna att ta det. Tjena. Tjena. Ja, tjena. Nej, tyvärr du. Det är lite olägligt nu så att jag får nog ringa dig sen. Okej, okay, säger vi det då. Hej. Ho, hur är det med dig då? Allt bra? Ja, det är lite... Hallå? Nej, jag äter lunch just nu. Mm. Ja, men beställningsorden ligger på skrivbordet. Så, till dig själv. Jättebra. Hej då. Tack. Varsågoda. Ja, det är så att du har kört ihop sig lite. Så det var därför jag bara komma hit. Exakt. Vad säger du om pyttipanna? Vadå? Pyttipanna. Ja, jag visst. Ja, hallå? Ja, men tjena. Här sitter du och lunchar. Jaha, du, det hade jag glömt. Men du, vad säger du om... att vi fixar det sen. Med... Har ni bestämt er? Ola. Ja, tack. Jag skulle vilja ha... Ska du vänta lite? Ska du ringa Ola eller? Ja, vi fixar det. Låg det inte på skrivbordet? Nej, men du, vi gör så här. Ja, men kolla i lådan då. Jag fixar med det då. Ja. Sen så... Ja, men hör med Karsten då, för han kan ha det. Du tänker på det. Okej. Okay. Kan du bara glömma det sen. Hej då. Bra, men du, då säger vi det då. Hej. Beställde du eller? Nej, jag blev avbruten, men har vi bestämt oss för pyttipannan eller? Ja, visst. Okej, okay. Alltså, det har kört ihop sig riktigt ordentligt. Som jag sa tidigare så... Ja, alltså var det du gumman? Ja, visst. Hämta ungarna på dagis. Du vet att jag inte kan på onsdagar. Men du, jag struntar det att du inte kan heller. Ja, men du vet att mitt jobb, det går före ditt. Det har vi kommit överens om. Men du, jag orkar inte ta den här diskussionen nu. Okej. Okay. Ja, jättebra gumman. Tack ska du ha. Du, vi ses sen då. Puss. Hej då. Ska vi beställa nu då? Ja, oj. Ja, visst. Oj du, det hade jag helt glömt bort. Men du, jag kommer på en gång då. Ja, okej. Okay. Du, jag måste sticka nu, men du ska nog se att ditt trassel, det löser nog sig. Oh. Du kan alltid ringa mig på mobilen om det skulle vara något. Hej, hej. Har du bestämt dig nu? Ja. Ja, tack. Jag skulle ha en pyttipanna och en lättöl, tack. Du, skulle du kunna ta en pyttipanna till bord 5? Ja, visst. Jag ska fixa det här bara. Gud, det är så varmt här alltså. Ja, men det är några killar på taket som fixar ventilationen och så det ska fixas. Och så den där haken där också. Ja. Glöm inte det.
sådär då, 70. Ja. Vad är det här för någonting då? Ja, det där är ju blåsventilen. Jaha. Med insuget. Det är där den här tyska packningen ligger. Jaha. Okej. Okej. Fan vad trött, jag blir i bunken. Nu lossar den där jäveln också. Vi tar lunch. Ja, prova lunch. Oh. Igår, när jag skulle ner på 7-Eleven på hörnet, då stod det en jävla låssmed mitt i vägen. Vad fan skulle de ha låst till? Ja, men du måste ju förstå att de måste få låsa ibland, va? Det finns ju anledning varför man låser. Ja, vadå för anledning? Vadå? De kanske måste gå och pissa, va? Säg att det händer en stor katastrof, va? Ja, vadå för katastrof? Ja, kärnkraftsolycka till exempel. Eller krig. Ja, hörru, i krig, jag tror inte det första du gör är att låsa dörren när du springer därifrån. Du lär ju typ springa ner i skyddsrum eller något sånt där. Och förresten, skulle du springa iväg till 7-Eleven under krigstid? Nej, jag tror inte det. Hörru, och en sak till, behöver de pissa? Då får de fan göra det när de är lediga, tror jag. Annars är det inte dygnet runt öppet, det är helt sjukt. Klart, det ligger ju något i vad du säger, hörru. Ja, tänk om man kommer där till 7-Eleven. Och så är det låst. Ja, jag menar det. Hörru du förresten, har du en klant? Nej, jag är ledsen. Den är slut nästan. Åh fan. Kära någon, vad var det? Såg du vad det var? Nej, jag ser så illa nu för tiden och hör illa gör jag också för den delen. Det knäppte till i ryggen på mig som det alltid gör. Snart kan man inte bära matkassarna från affären ens igång. Vet inte hur det ska gå. Jag var till doktorn häromdagen, men du vet, de här unga läkarna, det är ingenting annat var det på våran tid. Kommer du ihåg doktor Engström? Ja, fast mina leder är det då inget fel på. Hörseln däremot är ju inte så bra. Varför är det här är så kallt? Jag vet inte om jag ska vara vår. Det är slutet på april ju. Fast det svenska vårvädret har ju aldrig varit särskilt stabilt. Minns du våren 47? Det snöade till midsommar. Det var gräsligt. Nej, nu minns du absolut fel. Jag vet bestämt att det var 49. För det var den där våren när Arne konfirmerades. Arne, ja, hörde du. Vet du att han har fått ett nytt barnbarn, ett litet ett. Jag träffade igår i parken. Och det ska jag säga det att det var ett vackert barn. Aha. Men så det var 47 som Arne konfirmerades. Kom inte och säg något annat. Hör illa gör jag, men det är inget fel på mitt minne. Vad väntar du på då? Det är inte mig du väntar på, va? Nej, jag väntar. Om man frågar, vem väntar du på? Min pojkvän. Ja. Ja, det är klart. Men var ni så ung och vacker? Mm. Nej, men förlåt. Det är ingen fara. Jag vet inte meningen. När man har, du har så vackra ögon då. Du är lik, vad heter han? Hon Lillbabs så där. Ja. Du vet när jag var ung, jag lirade lite gura med henne, den här jag är en tuff Rilux förpackad. Nej, förlåt. Det är lugnt. Ja, det där är pojkvännen då, va? Ja. Hej, hur går det? Vad kul att träffa dig. Det har man hört mycket om. Då. Nu går vi. Du, vad trevligt att råka. Ha det bra, då. Vi glömde handskarna här. Oh, my God.